Hej och välkommen till det här kursmomentet. Jag heter Göran Andersson. Den här korta introduktionen kommer att handla om hur den här delen av kursen är tänkt, varför det här momentet är viktigt och någonting om ordning och säkerhet under det här kursmomentet och lite kort om verktygen du kommer att använda. I det här momentet ska du lära dig dels hur man praktiskt timrar hus och samtidigt via texter få med dig något om hur detta gjordes förr i tiden. Det här momentet är det första av två under utbildning där du lär dig att timra. I den första kursen lär du dig att timra i blockat timmer, alltså timmer som är sågat på två sidor. Och sen, som du sen bilar också. Och i den andra kursen lär du dig delvis samma moment, men då i rundtimmer. Varför ska man lära sig hur man timrar hus? Jo, anledningen är helt enkelt att en mycket stor del av vår äldre bebyggelse som är bevarad. Från de äldsta husen som är från första delen av 1200-talet. Fram till de första decennierna på 1900-talet är byggda som liggtimmerkonstruktioner. Det innebär att vi har mängder av hus bevarade på landsbygden, särskilt i Dalarna och norrut, som är timrade. Men det är inte bara där. I våra mindre städer, som i Mariestad här på bilden, är de flesta husen i liggtimmerkonstruktioner. Även om de har en beklädnad med träpaneler eller är putsade utanpå timmerstommen. Det finns alltså fortfarande väldigt många timmerhus som behöver vård och omsorg eller som ska byggas om på ett klokt och kunnigt sätt. Lärandemålet för det här momentet är alltså det som står i fetstil här. Du ska efter en avslutad kurs kunna utföra knutar med raka och sneda hak tillsammans med drag till en tät konstruktion i liggtimmer. Och känneteckna och jämföra träbyggandets olika arkitektoniska uttryck och hantverklig estetik. Det innebär att du kommer få en första inblick i olika sätt att utforma timmerbyggnader. Och att du också lär dig om de historiska förutsättningarna, det vill säga vilket sammanhang de här byggnaderna har byggts och använts. Förutom de praktiska övningarna som upptar det mesta av kurstiden kommer du också att få de här föreläsningarna som du ser på bilden. Den första efter den här introduktionen är en kort historik över timmerbyggandet i främst Sverige. Därefter kommer jag att prata om olika begrepp inom liggtimringen men också något om dimensioner och kvaliteter på det virke som har använts historiskt. Sen pratar jag om lite timringsteori under rubriken Timmerstommens möjligheter och begränsningar. Slutligen blir det en föreläsning om olika historiska takkonstruktioner i timmerhus. Litteraturen till den här kursen är min bok Timmerhus. Och där är det inledningskapitlet, sidan 11-26, avsnittet om timmerstommar, sidorna 47-51 och kapitlet om tak, sidorna 121-128. Janssons bok som finns upptagen här kan vara bra att titta i eller köpa, då de flesta momenten i knutar som du kommer att göra finns med där. Sen ska du med hjälp av inläsningsfrågor läsa i Nybyggares dagliga leverne av O.P. Pettersson för att få en inblick i hur en gård byggdes upp i Västerbottens inland i början av 1800-talet. Det är viktigt att du får den här historiska känslan för förutsättningarna och sammanhangen som timrade hus tillkommit i.
Det kan vara svårt att få det när man står i en modern industrilokal och kämpar med sina knutar. För liggtimningen finns två olika provmoment som du ser här. De finns också angivna närmare i kursguiden. Här är de ansvariga lärarna med kontaktuppgifter. Så några ord om ordning och säkerhet. Var noga med ställningar och vilka föreskrifter som gäller ur säkerhetssynpunkt. Men det är inte bara en fråga om säkerhet. Det gäller också din arbetsmiljö och att du är rädd om din kropp. Se alltid till att ställningen är anpassad så att du får en bra arbetsställning när du arbetar med stockarna. Bredvid timringen eller när du knutar och drar uppe på timran. Var rädd om verktygen. De måste vara rakbladsvassa för att fungera. Inga verktyg på ställningen som läggs så att de kan ramla ner och inga verktyg på betonggolvet. Se också till att borsta bort grus noggrant om du ser det på virket. Det slöar ditt verktyg väldigt snabbt. Kubbar och småklossar lägger du undan omedelbart så ingen snubblar eller vrickar sig om de är i vägen. Spånor från bilning och barkning städar ni undan så som läraren anvisar. Vid arbetsdagens slut ska du titta dig omkring och ta bort muggar, termosar med mera. Släng skräp i soptunnorna. Att städa efter sig är ett konkurrensmedel idag. Slarviga hantverkare har det funnits allt för gott om, men de blir allt mer sällsynta faktiskt. Kom ihåg att ditt mått på slarvighet och vad som är städat kanske inte är detsamma som andras. Verktygen ska vara inom lås och bom. Det räcker om ni är inomhus på byggården att dörrarna där är låsta. Och sen det viktigaste av allt. Vid avetableringen och städningen den sista kursdagen ska alla delta. Slutligen, timring är ett lagarbete. Här kommer man inte att gå som man vill. Du är beroende av en arbetskamrat i den andra knuten och två andra kamrater i de övriga två knutarna. Anmäl till arbetskamraterna och till läraren om du inte kan närvara under arbetet. Något om säkerhet då. Här är ett verkligt fall från ett tidigare år. En student hade huggit fast bilan mycket hårt uppe på en stock inför en paus. När hon kom tillbaka satt den så hårt att hon hoppade upp på timran för att rycka loss bilan. Då gick det lätt. Så lätt att hon föll bakåt. På den tiden var vi mindre noggranna med säkerheten och arbetsmiljön. Men det viktigaste här är att vi måste lära oss att även små höjder kan innebära risker. I det här fallet stod studenten inte mer än 75 cm ovanför marken. Upp till ryggslutet är det ytterligare ungefär 1 meter. Studenten ramlade och landade mot kanten på den limträbalk som är inplastad i blått nedanför. Hen föll med veka ryggen mot den. Det blev ambulanstransport och efter många timmars väntan kunde det lyckligtvis konstateras att det bara träffat mjukdelar och inte ryggraden eller njurar eller mjälte. Här är ett annat exempel på säkerhetstänkande som gäller äggverktyg. Studenten använde knutyxan för att göra de sista momenten i knuttaket. Han tittade upp mot arbetskamraten för ett ögonblick och slant när han pressade ner yxan. Den missade familjelyckan och tog bara i lårets yttre delar. Förutom sjukhusbesöket blir det en hel del pappersarbete.
för att skriva incidentrapport enligt universitetets regler och göra en anmälan till Försäkringskassan om arbetsskada. Det här hände strax innan lunch och studenten sa att han var hungrig och lite trött och irriterad. Här är en bild som studenten själv tog på sjukhuset och på bilden ser ni även några noteringar som gjordes i incidentrapporten. Ytterligare några förhållningsregler. Timringsmomenten är inget möte i matchklubben. Här är vi måna om varandra, hjälper alltid varandra att lyfta och transportera stockarna. De kloka hantverkarna har alltid lyft mer med hjärnan än med kroppen. Det är allt för lätt att vara slarvig och hugga i och så hugger du till i ryggen eller ett knä. Kontrollera att du vet var sjukvårdsutrustningen finns och vilken adress som gäller om ambulans ska tillkallas. Läs det här och begrunda. Och fundera på om du har liknande erfarenheter. Det här är inte okej. Du kan säga det direkt till kamraten eller också prata med läraren. Slutligen något om verktygen. Det här är hämtat från Gränsfors brukskatalog. Men du behöver inte alls köpa så dyra verktyg. Köp gärna begagnat. Under första året ska du själv ha en huggyxa och kan sedan låna och prova bilar och knutyxor. Under andra året behöver du ha skaffat en knutyxa om det är så att du trivs med en sån och en bila. Det viktigaste är att det är en huggyxa med rundad ägglinje. Hur rundad den ska vara får du själv känna vad du tycker är bäst. Även bilan ska ha en rundad ägglinje för att vara allround. Även här kan du prova dig fram. Knutyxan brukar vara ett verktyg som de flesta trivs med. Mest för arbetet i just knuten. Men det viktigaste med de här verktygen är att du gör dem till dina egna. Prova dig fram. Skaffa dem själv och slipa dem som du vill ha dem.